Mitt namn är Yasin Abdullahi, jag är 47 år gammal, kommer från Somalia. I Göteborg finns ju många förorter och där röstar människorna Vänsterpartiet och Socialdemokraterna. Och det är många gånger de inte vet, de tror att Centerpartiet eller Alliansen är för rika. Och där vill vi ta tillbaka det. Jag vill vara dessa människor då, för deras röst. Du vet, somalier, det är ganska många här i Göteborg och då vill jag faktiskt tala om vad liberala värderingar är. Att vi Center har möjlighet, eller arbetar för möjlighet, att ge möjlighet till nyanlända att etablera sig. Jag vill förändra och påverka politiken och då uppmanar då flera människor att rösta om jag skulle ha en valbar plats. Därför ber jag er rösta på mig. Jag kandiderar för både riksdag och kommunen. Vi somalier egentligen är liberala tankesätt, men vi hamnar i socialism, vilket